Nästa talare är Johan Persson från VSF. Kamrater, låt mig rekapitulera den senaste veckans händelser. I fredags misshandlades 4 medlemmar av Revolutionär Kommunistisk Ungdom i Uppsala. I måndags attackerades 2 ungvänstermedlemmar i Knivsta. Och i torsdags hotades Vänsterpartiets distriktsordförande, Vänsterpartiets ordförande i Heby och deras barn i sitt hem i Morgongåva. Dessa händelser är inte i första hand angrepp riktade mot individer eller enskilda organisationer, utan en del i den fascistiska terror som riktar sig mot hela arbetarrörelsen. Fascismens historiska uppgift är att krossa arbetarklassens organisationer med terror och våld. Våldsupptrappningen här i Uppsala måste sättas in i en större bild, vilken också inkluderar mordförsöket på en kommunpolitiker från Rättvisepartiet Socialisterna i Haninge häromveckan, eller brandattentatet mot 2 syndikalister och deras barn i Högdalen. När jag skrev om attacken mot RKU i fredags på min blogg, så handlade en övervägande majoritet av kommentarerna inte om det vidriga i att politiskt aktiva ungdomar misshandlas med tillhyggen. Istället fläckades kommentarsfältet med antikommunistisk hets och enfaldigt tojtande om Sovjetunionen. Ingen av dessa högermuppar förmådde överhuvudtaget producera ens ett principiellt avståndstagande från våld mot vänsterfolk. Det är symptomatiskt för vår tid. När flera deltagare i en antirasistisk konsert som Ung Vänster arrangerade i Farsta 2007 blev misshandlade av nazister, så organiserades en manifestation mot det högerextrema våldet. Den moderate kommunpolitiken Roland Bjurström avböjde då att närvara med motiveringen att ställa upp tillsammans med en organisation som ansluter sig till inverterad rasism och som anser att våld kan motiveras bara syftet är rätt, är mig helt främmande. Om man som kommunist dödade cirka 60 miljoner eller som nazist cirka 6 miljoner kan anses som grader i helvetet, men för min del går det på ett ut. Våldet i politiken idag finns främst bland de vänsterextrema, slutcitat. Även Folkpartiets Thomas Bäcklin nekade att ställa upp eftersom han ansåg att Ung Vänster vill samma sak som deras kamrater bakom järnridån. Thomas Bäcklin har uppenbarligen levt i en grotta de senaste 20 åren. Det fascistiska våldet kan inte förstås frikopplat från den allmänborgerliga hets mot kommunister och vänsterradikaler. En kort tid innan en grupp militärer, poliser och högerjournalister 1940 sprängde tidningen Norrskensflammans lokaler i Luleå och dödade 5 personer, så skrev den borgerliga Norrbottenskuriren att det är statsmakternas plikt att utrota bolsjevismen från det svenska samhället. Varom icke måste vi ha fascism i en eller annan form. UNT valde i torsdags att publicera en mycket märklig artikel som idag är bortplockad från deras hemsida. Där hävdades det att båda sidor bidragit till att våldet trappats upp. UNTs ledarblogg tog tillfället i akt att deklarera att polisen ska övervaka alla extremister oavsett vad de själva behagar kalla sig. I just de aktuella fallen erkände dock UNT gentilt nog att samtliga utsatta nog inte betecknas som vänsterextremister. Jag har dock en sak att erkänna, kamrater. Jag är en vänsterextremist, åtminstone i UNTs ögon. En apajävel, som Malmöpolisen hade uttryckt det. Och UNT, om ni inte kände till det tidigare, trots detta så är det inte okej att jag och mina kamrater attackeras och hotas. Ett återkommande tema i den borgerliga hetsen är tesen om kolsuperiet. Det vill säga att den radikala vänstern och den radikala högern är i princip lika våldsamma och farliga. I dess mest vulgära form så blir vänstern etter värre. Men kamrater, det senaste mordet i Sverige med vänsterpolitiska förtecken begicks för exakt 100 år sedan
när anarkisten Adolf Hjalmar Vång sköt ner en svensk generalmajor i tron att det var den ryske tsaren. Bara de senaste 30 åren har fascister mördat 23 personer i Sverige. Antalet brott som kan kopplas till vänstern i jämförelse med antalet brott som kan kopplas till den extrema högern är försvinnande litet. Vänsterns brott består dessutom i huvudsak av skadegörelse, medan nazister regelbundet döms för vapenstölder, bankrån, misshandel och mord. Kamrater, vi vägrar låta oss bli nerkletade med lika goda kolsuparargument från dessa liberala skönandar som från sina elfenbenstorn kan kosta på sig högstämda fördömande av allt våld, det vill säga allt våld som inte utövas av kravallsnutar eller ockupationsarméer. Det är inte vi som har bidragit till att våldet trappas upp. Däremot så legitimeras fascisternas våld mot vänstern av den allt mer förutsägbara antikommunistiska och antisocialistiska hetsen. Kamrater, jag ska snart tiga, men låt mig bli personlig för en liten stund. En bekymrad tant från Miljöpartiet sa en gång om mig, bakom min rygg förstås, att det finns bara hat i honom. Och det är sant, jag har mycket hat i mig, lika mycket som kärlek. All kärlek till er som har utsatts för fascisternas terror. All kärlek till er som fortsätter att kämpa. All kärlek till er som inte låter er tystas. Och allt hat till fascisterna. Deras våld kommer vi att möta med enighet och solidaritet. Så kamrater, låt oss tillsammans kämpa ännu mer intensivt. Låt oss utkämpa den sista striden mellan utsugare och utsugna för att skapa socialismen och sedan begrava hatet för alltid. Tack kamrater. No passaran.